Idag vill jag inte dra ut på mitt intro som jag alltid annars gör, utan jag tycker vi kör direkt. Idag blir det en julig Snapchat Q&A. Let's go. Jag älskar dig jättemycket, men jag har i alla fall en fråga. Jag undrar om du helst vill ha en stående stjärna i ditt rum eller en hängande stjärna? Jag vill ha både och. Nästa fråga. Vad är din favoritsak med julen? Älskar dig, ja. Jag älskar det också. Jag vet att julen inte ser likadant för alla, men för mig har det alltid varit så att julen representerar kärlek och gemenskap med familjen. Och ända sedan jag föddes så har jag alltid känt mig så lycklig på julen, även fast det är i den mörkaste månaden och det är det tråkigaste vädret ute, för det snöar inte ens längre, så betyder bara julen så mycket mentalt för mig. Vilken är din favoritdoft nu under vintern? Typ doftljus, parfymer och sånt. Och jag älskar dig, du är världens bästa youtuber. Du är så fin. Min absoluta favoritjuldoft. Ska jag gå ner och kolla? I found it! I freaking found it! Eller alltså ish. Sparkling cinnamon. Den luktar kanel. Och den luktar så juligt. Det är helt sjukt. Alltså ni bara skickar massa snaps. I love it! Hello snaps. Hello mer snaps. Nu är det bra med snaps! Hur länge ska du hålla på? Känner ni? Men holy Moses! Jag blir seriöst rädd för min mobil nu på riktigt. Vad är det som händer? Men vad händer? Nu är det bra med snaps! Det är verkligen bra! Jag undrar vilken som är din favoritmat på julen, alltså ifall du gillar typ köttbullar eller prinskorvmajs. Älskar dig jättemycket, hejdå! Älskar det också. Det åt mest förra året kommer jag ihåg var köttbullar. För vi hade så här mini köttbullar och ni vet att allt som är mini är typ mycket godare. Så jag åt verkligen typ 100 stycken. Jag överdriver inte ens. Jag åt verkligen typ 100 stycken köttbullar. Annars tycker jag väldigt mycket om en finsk rätt som heter laatikko. Snabbt översatt betyder det låda, men jag tror inte. Det är i alla fall typ mosad potatis värmd i ugn och någonting, och den är faktiskt jättegod. Det kan vara i morötter och sånt också, men jag gillar den med potatis mest. Mm. Jag orkar inte igen. I'll be back. Bye! Det slutade! Hej, jag undrar om du brukar köpa julklappar till din familj, och jag älskar dig jättemycket och din kanal. Nej, jag köper inga julklappar till min familj. Klart jag gör. Jag köper för mycket till min familj. Är du taggad för julen? Ja. Vad önskar du dig julklapp? Den frågan är jättesvår, för jag vet inte vad jag önskar mig längre. Jag tycker typ jag har allting som jag behöver. Jag önskar mig kärlek. Det var lite för cheesy. Hej! Hey. Om du firar jul med en person, vem hade du firat jul med då? En person! You crazy! När jag sa you crazy så började jag tänka på Thomas Ekelius. Så vi säger, hade jag fått fira jul med någon annan så hade jag nog firat det med Thomas. Love you! Den här frågan är om du någonsin har firat jul i Finland. För jag är halvfinsk, det skulle kunna veta. Så mina rackar som ser nu är Beatrice, driter till YouTube. Jag har aldrig firat jul i Finland, tror jag. Jo, då har jag visst, nu ljuger jag. När jag var liten så tror jag firade ett år jul i Finland. Nej, han vill fråga pappa. Hola, ga. Mitt en van här morgon i Silla. Okej, svar på frågan är... Ja, jag har firat jul i Finland. Det var alla frågor jag tänkte ta för den här videon. Tack så jättemycket för alla som ställde frågor. Ni är verkligen de mest kärleksfulla människorna i hela världen. Det är helt sjukt. Jag blir så lycklig i hjärtat efter en sån här video. Tack för att ni är bäst och sprider julkänsla. Och jag hoppas jag kan göra detsamma tillbaka nu och i övermorgon när vi ses igen. Hej då, ses då, bye! Hej Bea, jag vill bara säga att du äger. Sluta aldrig med det du gör. Min första fråga är, hur många pojkvänner har du haft? Vilken julig fråga! Jag har inte haft några. Merry Christmas.